Ja, ska vi börja prata om typsystem och typkontroll? Ni kommer ihåg att vi pratade om att den semantiska fasen, den jobbar rätt mycket med datatyper. För sådana här saker som en liten konsonant A plus B, vad gör den för något? Ja, det beror ju på datatyperna på A och B. Om det är flyttal, så att vi har float A och B, så blir det ju flyttalsaddition. Har vi heltal, ja, då är det heltalsaddition. Och matematiskt sett så är det kanske samma sak, men internt i datorn så görs det på helt olika sätt. Och ännu värre om det är någon form av strängtyp, sådär. Ja, då betyder ju plus inte någon form av addition egentligen, utan man lägger ihop strängarna, konkatenerar dem efter varann. Och det här är sånt som den semantiska fasen gör. När vi pratar om typsystem, så vad är typsystem? Jo, varje språk har ett typsystem. Ja, även om det bara finns en enda datatyp i språket, då får man bygga ett ganska enkelt typsystem. Allting är till exempel heltal. Men vi har ett antal eller en uppsättning med datatyper. Det kan vara grundläggande datatyper som flyttal och heltal, och om nu strängar är en grundläggande datatyp i just det språket. Plus regler för att, ska vi säga, sätta datatyper på delar av programmet. Om vi till exempel tar C som ett exempel. Och jag skriver 2 plus 3,0. Ja, vad har konstanten, eller literalen ska jag säga, 2, vad har den för datatyp? Int. Det är int. Vad har 3,0 för datatyp? Nej. Det borde det inte vara, utan double. Det kan vara lite förvånande, men det är egentligen double som är standardflyttalsdatatypen i C och C++. En konstant eller literal som den där, den har typen double. Och alla mattefunktionerna, sinus och de här, jobbar med doubles. Vill man ha specifikt en float, så får man då skriva ett F efter på det där viset. Och så finns det särskilda funktioner för floats. Vad blir resultatet av det här? Jo, det den kommer göra är att först göra om den där till double, för den ser att int plus double här funkar inte. Så den gör om den där till double, 2,0. Och sen så gör den additionen, en double addition, och resultatet, datatypen, är ju då förstås double, double plus double, double. Och det där är exempel på några av de enklaste reglerna då för att sätta datatypen. Sätta då, vad är datatypen för det, vad är datatypen för det, vad är datatypen för hela uttrycket? Och det där har ju betydelse när man gör såna här saker som antal bilar delat med antal fordon gånger 100. Och så ska vi räkna ut hur stor procent, har vi tänkt, av fordonen är bilar. Och om vi tänker oss att både antal bilar och antal fordon är heltal, det verkar ganska naturligt. Vad är felet här om jag vill ha procent antal bilar till exempel? Jag vill att det ska bli 72% bilar. Vad är felet här? Det kan vara heltal. Ja. Om det här var en heltalsvariabel och det här var en heltalsvariabel, och så kommer det ihåg vänster associativitet. Vi börjar med att göra det där och sen gör vi gånger 100 som är en heltalskonstant. Ja, då blir det heltalsdivision här. Och heltalsdivision i en del språk, Python 3 till exempel,
ger ju flyttal, så 1 delat med 3 blir 0,333. Men här då i scen så, om det är 100 bilar och 200 fordon så blir det inte halv som resultat, utan blir 0. Och 0 gånger 100 är 0, så att så länge som inte alla bilarna är fordon så att det blir 1 här, så kommer det här att ge 0. Och tänker jag mig att jag ska fixa det här genom att bara införa en dubbelkonstant där. Nu är den här dubbeln. Och hjälper det? Får jag fortfarande 0? Eller varför får jag fortfarande 0? Därför att divisionen är fortfarande 0. Ja, gruppering enligt grammatiken. Börja med det där. Och in till en delad vinst, så är det heltalsdivision, ger int som resultat. Och sen om man multiplicerar med en dubbel, det hjälper inte. Vad är enklaste sättet att göra det här så att det blir rätt? Man kan kasta. Man kan göra en kast här, man kan lägga till en dubbel här. Eller skulle jag säga ändra lite på ordningen. 100,0 gånger antal bilar delat med antal fordon. Gånger och delat har samma prioritet, men bägge är vänstra associativa, så vi får börja med den där. Och eftersom den var en double och den var en int, så kommer vi få börja med att konvertera denna int till en double, och så gör vi double multiplikation, resultatet blir double, och denna är int, men den får vi konvertera till double. Och så blir det dubbel av alltihop, och det blir 0,5 eller något sånt istället för 0. Så att typreglerna för hur man ska sätta typer på saker, det får man hålla reda på när man programmerar i språket. Och förstås ännu mer när man ska göra en kompilator för. Här så har vi jobbat med grundläggande datatyper som heltal och flyttal, men typiskt i språk så har man ju sett att skapa nya datatyper. Det kan vara posttyper som har ett antal fält, det kan vara arrayer och det kan vara hela klasser om man jobbar objektorienterat. Vi ska säga något om typkontroll. Det är ju förstås då att kolla att det inte blir fel med typhanteringen. Till exempel har jag i C då, jag har en pekare till char. Det betyder att den här pekar på en plats i minnet där man kan lägga en char. Låt oss säga X. Om jag nu gör P plus 2, vad händer då för något? Jo, då kommer det pekaritmetik. Jag stegar fram 2 steg, så att om det där är P som pekar där, så kommer pekaren P plus 2 peka där. Men gör jag P plus 2,0, då kommer till och med C, som är ganska snällt med att låta programmeraren göra vad programmeraren vill. Så kommer den att ge ett typfel här. Och vad som händer är att den kollar, detta är en charpekare, detta är ett heltal. Ja, charpekare plus heltal går bra. Detta är en charpekare, detta är ett flyttal eller en double. Och då funkar det inte. Typkontroller är ju ett väldigt bra sätt att få hjälp av kompilatorn för att hitta felen som man har i sitt program. När det gäller kontroller, så låt oss prata lite om statiska och dynamiska kontroller. Statiska och dynamiska kontroller. De här, statiskt och dynamiskt, det har den vanliga betydelsen som det har när vi pratar kompilatorer. Statiskt är vid kompileringstillfället vad man kan göra bara genom att titta på källkoden. Och dynamiskt är när man kör programmet. Och om vi tittar då på exempel på statiska kontroller. Ja, om vi har ett litet program här.
så kommer kompilatorn att hitta några stycken fel där. Och det första felet vi ser, ja, vilket är det? Vad är det första felet vi ser här? Return. Och nu tänkte man börja läsa upp ifrån honom. Andra då? Ja. Den här. Att i är ju en int. Och att försöka följa pekaren som den här prefixstjärnan betyder. Ja, det går ju inte för att den är inte en pekare. Så att här får vi ett typfel. Och det är ju typexempel så att säga på statiska kontroller. Typfel. Och sen har vi ett par andra fel här och vi nämnde ju redan return och nu är det egentligen så att i C så är det där inte ett fel. Ni vet att i C så kan man ta ett flyttal och tilldela till en heltalsvariabel och då kastar den bara bort decimalen. Den trunkerar. Så att den gör en automatisk typomvandling där. Java gör inte det, där får man ett fel med det. Många C-kompilatorer kommer att ge en varning här, men det är inte direkt fel det här. Och det där är ju då skillnaden mellan vad som är tillåtet i språket och vad som inte är tillåtet, men som kan vara lite farligt att göra ändå. Men vi har ett par andra fel som kan upptäckas statiskt här, som inte egentligen har med typer att göra. Och vi har ju break till exempel och det kommer ni ihåg att break i C används dels för att hoppa ur en loop mitt i och dels i switch-satsen för att avsluta en gren i switch-satsen för att hoppa ur den. Men här är vi ju inte vare sig i en loop eller i en switch-sats så att här kommer vi få ett fel, ett kontrollflödesfel. Och liknande problem är, man har ju faktiskt i C ett go-to statement, en go-to-sats. Jag kan i programmet skriva go to e och så hoppar den då till platsen e. Det är något som man kanske inte använder så mycket normalt när man programmerar normalt. Men till exempel ska man bygga en tillståndsmaskin så kan man ha nytta av det här. Och ska man generera kod automatiskt så kan man också ha nytta av sådana här labels och go to hop. Men här har vi det uppenbara problemet att vi har en dublett här. Och det är också en sån sak som kompilator kan upptäcka. Dubletter på sådana namn, även dubletter på variabeln namn. Och allt det här är nu statiska saker. Vi kommer att se sen att det är inte så att alla typfel, ja, beroende på vilket språk nu, så är det inte garanterat så att alla typfel kan upptäckas vid kompileringen, utan det kan vara så att först när man kör programmet att det är då man upptäcker felet. Man skulle ju förstås kunna göra så att man inte gör några typkontroller statiskt utan man gör allting när man sedan faktiskt kör programmet. Det skulle ju gå att göra så. Men man vill gärna ha så mycket kontroller som möjligt redan vid kompileringen så att man slipper få, ja, så att man upptäcker fel så tidigt som möjligt. Men exempel nu på någonting som inte går att kolla statiskt. Säg att vi har den här typiska hierarkin av klasser. Vi har djur som har subklasserna katt och hund. Och i Java då så heter det någonting i klass djur. Och så har vi några värden. Och sen låt oss säga att vi ja, vi kan ju ha en funktion. Som inte gör någonting, men vi kan anropa det i alla fall. Och så gör vi kattklassen som ärver. Extens heter det Java. Jag skriver Java här.
Och det ser nästan likadant ut i C-sharp och även i C++. Extens, djur. Och vi kan ha lite typer av saker där. Och en sak som vi kan göra det är ju att overrida den här F-funktionen. Så att den gör. Och vi kan göra samma sak med klassen hund. Hund, extens, djur. Och den har sin egen variant av F-funktionen. Det kan ju till exempel vara att den djur, katten jamar och hunden skäller. Eller något sånt. Och om jag sen nu i mitt program här. Jag kan ju skapa instanser utan problem. Variabel hund är av typen klassen hund då, och innehåller en hund. Och om jag då anropar funktionen f i hund, eller om det ska vara java så ska det inte vara pil, det ska vara punkt. Här är det inget konstigt. Det är hundar alltihopa och det måste vara den här hundfunktionen som vi pratar om. Däremot kan man göra så här, djur. Och så har vi hund 2 som också är en hund. Det är bara det att variabeln är av typen djur. Men det är inget konstigt för att objektorientering, hund är från djur, det vill säga alla hundar är djur. Så att hund2.f, inget konstigt. Det här kan ju kompilatorn kolla. Den ser att hund är en subklass till djur så att det går att lägga en hund i en djurvariabel. Och jag kan anropa funktionen f för att den finns både i, eller den finns i djur. Så att även om jag inte kollar på raden innan så ser jag att det här kommer att fungera. Däremot, om jag lägger till en funktion g här, som finns i hund, men inte i djur. Ja, då kommer Java-kompilatorn vara snäll och hjälpa oss. Gör jag hund g, det vill säga jag anropar funktionen g i hunden som ligger i variabeln hund, som jag typer hund. Ja, allting är jättebra. Däremot hund 2, som är av typen djur. Här kommer Java-kompilatorn, om jag inte blandar ihop allting helt och hållet här, att ge ett felmeddelande. För att vad den gör är att den tittar på hund 2 som är en variabel som är av typen djur. Och så ser den att programmeraren försöker anropa g i det här djuret. Men tänk om det är en katt, då finns det ju ingen g-funktion. Så här får vi ett fel från kompilatorn. Vi kan, om jag suddar och fortsätter programmet här borta. Vi kan tala om för kompilatorn att jo, men jag lovar att det är faktiskt en hund där, det där djuret. Jag kan ta min variabel hund 2 och så kan jag kasta den till djur. Och allt samman är ju egentligen pekare, så att den här, det är ingen riktig typomvandling att jag ändrar objektet på något vis. Däremot så säger jag att ja, den här pekaren som är av typen djur. Jag menar att jag ska skriva hund. Så här tänkte jag. Jag säger att den är visserligen av typen hund, typen djur, men jag lovar att egentligen så är det en hund här. Så att vi kastar om den. Och då kan vi lägga den i en hundvariabel, en hund 3 till exempel. Och sen kan jag använda hund 3 till att anropa g-funktionen. Så. Och det där kommer att gå igenom kompileringen nu. För det jag har sagt då det är att jag lovar att den är en hund. Men
För att vi inte ska få någon konstig krasch ifall det här verkligen inte var en hund utan det var en katt. Då skulle vi försöka anropa G i det här objektet som inte har någon G-funktion. Så kommer kompilatorn att lägga ut kod som kollar det här. Så det kollas att hund 2 verkligen innehåller en hund och inte en katt. Och gör den inte det så får man en class cost exception. Och det är ju vid runtime när man kör programmet. Och då kan man ju tycka att det här borde ju gå att kolla. Jag kan liksom titta vad den innehåller, liksom hund 2. Men om jag tittar lite uppåt här så ser jag att den garanterat måste innehålla en hund. Men det är inte alltid man kan göra det. Utan säg att det här är en funktion. En metod då är jag. Den får heta H eftersom vi har F och G hittills. Och den tar den här variabeln hund 2 som en parameter. Den här kan ju anropas var 17 som helst ifrån. Och det enda som kompilatorn kan veta är att hund 2 här kommer att vara ett djur. Det kan vara en hund, men det kan också vara en katt. Eller bara ett djur. Eller en tvättbjörn, för någon kan ha subklassat djurklassen med en ytterligare subklass. Efter att vi skrev den här koden. Så att här kan kompilatorn omöjligt veta vad hund 2 egentligen innehåller och det enda tillfället man kan göra typkontrollen det är ju faktiskt när den här verkligen har anropats och körts. Då kan man hitta felet. Så där är ett exempel på en typkontroll som måste göras vid körningstillfället. Ni känner kanske till begreppen stark och svag typning. Man brukar prata om starkt och svagt typade språk. Exakt vad det där betyder kan variera lite. Boken säger att ett starkt typat språk. Då kan kompilatorn garantera att det inte kommer att bli några typfel när man kör. Så att alla typkontroller kan göras redan vid kompilering. Allt kan göras statiskt. Men normalt om man använder de här så brukar man prata om hur noga språket håller koll på typer. Till exempel Java håller koll på det väldigt väl här för att när det uppstår ett typfel här då, så kör den inte bara vidare och hoppas på det bästa. Utan man får en exception. I C däremot, där kan man ju göra alla möjliga saker. Säg att vi har vår heltalsvariabel i den här. Typiskt 4 byte stor, 32 bitar. Och sen gör jag något lurigt här. Jag gör att jag vill ha en dubbelpekare. Som pekar på en dubbel. Och så sätter jag den och pekar på i. Så här har jag min pekare som förväntar sig att den pekar på en dubbel. Och här tror jag inte att man faktiskt behöver någon cast utan man får en varning. Men pekare som pekare tycker den. Och vill man dölja den varningen så kan man lägga till en cast här. Så gör om. Eller egentligen gör den inte om någonting heller, för på de allra flesta system på hårdvarunivån så pekare är pekare. Det är liksom samma 64 bitar som 32 bitars pekare. Så det är bara minnesadressen. Så egentligen gör jag samma sak här. Jag säger åt kompilatorn att jag lovar att det kommer att funka där. Bry dig inte om att kolla det. Det är det. Och sen nu så skriver jag stjärna P är lika med 3,14. Och vad gör den då för någonting? Jo, den lägger i 3,14 i heltalsvariabel i. Men det är inte så att den konverterar det som den skulle gjort om jag gjorde så här. Beskriver jag i är lika med 3,14.
Då håller den koll på typen och ser att det här är en double, det där är en int. Det här måste konverteras till 3 heltal och sen lägger vi 3 där. Utan vad den gör här är att den antar att P pekar på en double. Och en double brukar vara 64 bitar. Så vi skriver dit 3,14 här. I de här 64 bitarna. Så att vi skriver över heltalet och det som råkar komma efter i minnet. Och då vet man ju aldrig vad som händer, utan det där är det som C kallar odefinierat beteende, vad som helst kan hända. För vad som verkligen händer, det beror ju på vad som låg precis efter här. Råkar det vara så att minnet tar slut här? Resten av minnet är inte inmappat. Ja, då får vi någon form av hårdvaruavbrott. Är det en annan variabel? Ja, då beror det ju på vad det var för variabel och vad den användes till. Är det till exempel återhoppsadressen från funktionen vart vi ska hoppa nästa gång? Ja, då kommer programmet plötsligt att hoppa till något väldigt konstigt ställe som inte vet var. Så här går vi ju runt all typkontroll. Och C brukar då kallas för ett ganska svagt typplatsspråk. Så mer starkt och mer svag typ. Det finns också något som heter ett sunt typsystem. Term som man kanske ska känna till. Vad den säger är att typsystemet låter oss kompilera kontrollera statiskt vid kompileringstillfället om det finns några typfel. Det vill säga, det går att kontrollera statiskt ifall det blir typfel. Till skillnad från stark typning som enligt bokens definition är att den gör faktiskt det, den gör kontrollen. Då ska vi börja titta på något som kallas typuttryck. Och vad då typuttryck? Jo, ganska sudda så ska jag förklara. Vi har ju vanliga uttryck som jobbar med värden. Det kan till exempel vara 2 plus 3 gånger 4. Ja. Då jobbar vi hela tiden med värden. 3 gånger 4 blir 12. Vi ska göra det först och sen ska vi göra summa så att allt sammans blir 14. Och vi kan ju ha något annat än enkla tal. Till exempel i databaser mer teoretiskt så pratar man om relationsalgebra. Att vi kan ha relationen R joinad med relationen S. Och sen så gör vi en selektion under ett villkor och sen en projektion under ett annat villkor på det. Och värdena vi jobbar med det är tabeller i en databas. Men typuttryck jobbar med datatyp. Och till exempel så kan man göra sånt som pekare till heltal. Det ser ut som ett funktionsanrop det där, men pekare är då ja, någonting som gör en pekartyp utav den här int-datatypen. Så det här skulle ju i C bara heta int och det här och hela alltihopa i C kallar vi det för int-stjärnan. Och vad kan då ett typuttryck innehålla mer konkret? Typuttryck kan vara
Först så kan det vara en grundtyp. Eller grundläggande typ, basic type kallar man. De grundläggande datatyperna i språket, int, char, double och så vidare. Sen kan det vara ett namn på en typ. Till exempel, om vi i C börjar med att skriva en typedef. Ni kommer ihåg att typedef i C är ett sätt att ge alias. Det skapar egentligen inte nya typer, det är inte så att det definierar en ny typ, utan jag ger ett alias till en typ. Om jag skriver så här, så har jag definierat namnet T som ett alias för pekare till heltal. Och sen senare så kan jag då göra sådana saker som T X för att låta X vara en pekare till heltal. Och samma sak i typuttrycken då, att jag kan ge ett namn på en typ och sen så använder jag den. När man har gjort typedef i C så kan man inte byta den typen. Så att T är en sorts konstant som alltid anger en viss typ. Men man kan också tänka sig en typvariabel. Att jag kan ändra vilken typ som T är skriven. Till exempel skulle man kunna tänka sig, visserligen inte i C, men säg något språk där jag har en variabel x, den kan vara int till exempel, och sen gör jag t är lika med type of x på det viset, så att jag kollar vilken typ som x har och så lägger jag den typen i t, och i det här exemplet så kommer det vara en både int, och sen kan jag göra en annan variabel y och använda den till exempel på det här. Så då är ju T en typvariabel och inte bara ett typnamn. Det är egentligen samma sak, det är bara att när vi pratar om typnamn så ändrar de inte, utan de får behålla vad det är för typ de innehåller. Och sen så kan vi skapa nya datatyper, så att vi kan ha det vi kan kalla för en typkonstruktor. Vi såg ju till exempel pekare. Jag har en datatyp som råkade vara int här. Och så skriver jag pekare till den. Ja, då har jag gjort datatypen pekare till, i det här fallet, int. Så det kan vara pekare. Till exempel att jag gör egentligen samma sak som jag gjorde här. Och nu, ja, jag kan skriva pekare. Det står pointer här i mina papper så att det kanske... till exempel pekare till heltal. Och det är ju samma sak som vi ser att man skriver int här. Vi har arrayer också. Att jag kan säga att... vi har först och främst någon typ av intervall här som anger storleken på arrayen. I C så börjar ju alla arrayer på noll, och samma sak i Java och C-sharp och många andra språk. I en del språk så kan det börja på något annat, så man kan ha en array från 2 till 7 till exempel. Med 6 stycken platser. Så att vi har något sätt att ange storleken på arrayen. Ett intervall eller en storlek eller någonting. Och sen en typ här. Så till exempel så kan jag säga att det här är en array av 7 stycken heltal. Och vi ska se några stycken typkonstruktorer till då, men det här är ju vad kompilatorn måste jobba med internt. Att när jag i mitt C-program
skriver att variabeln W här är pekare till pekare till heltal. Sen måste den ju ha någon möjlighet att se att om jag gör stjärna W får värdet 3. Nej, då är det något lurt här för att 3:an är ingen pekare, men gör jag stjärna stjärna W och sätter den till 3. Ja, eftersom W pekare till heltal så behöver jag ha 2 stjärnor framför. Först följ pekaren och sen följ den pekaren som man hittar där. Och så ska man ha ett ställe där man kan lägga 3:an. Så att kompilatorn måste internt jobba med den här typuttrycken. Och en sak som den kommer att behöva göra, det är att ha en lista av typer. Till exempel om jag har en funktion som tar först ett heltal och sen en char och sen en double. Argumentlistan till den funktionen är ju sekvensen eller listan här, int, char, double. Och då måste vi ha ett sätt att göra sådana listor. Och det kallar vi för produkter. Och varför kallar vi dem för produkter? Till exempel int gånger char och sen gånger double. Det är egentligen först produkten int gånger char och sen gånger double. Kartesiska produkter känner ni alla möjliga kombinationer som man kan göra. Så att egentligen det vi säger att den här funktionen, vad kan den ta för argument? Ja, först kan den ta en int, vilken som helst. Sen kan den ta en char, vilken som helst. Så att, och sen en double. Så att det den här kan ta som argument då när man anropar den, det är alla kombinationer som går att göra av ett heltal, en char och en double. Så vi har typ 4 miljarder heltal, vi har 256 olika char och så har vi 4 miljarder i kvadrat stycken olika dubbels, även om alla inte är tillåtna. Så det blir väldigt många olika värden som vi kan skicka. Och datatypen är då int gånger char gånger dubbel, alltså datatypen på argumentlistan. När vi har funktionen då, ja, förutom att den tar en argumentlista så returnerar den ju ett värde. Så funktionen kan vi också ha i typuttryck. För att en, till exempel en funktion som tar en char och returnerar ett heltal, det är ju en datatyp i sig. Datatypen att vara en funktion som tar en char och returnerar ett heltal. Och då har vi alltså en typ som är returtypen. Eller fel, intypen, argumenttypen, parametrarna och sen en annan typ. Och pilen där är själva funktionen. Till exempel, om vi tar vår funktion här som tar en int, en char och en double. Och sen returnerar, i det här fallet har jag inte sagt vad den returnerar, men låt oss säga att den returnerar en pekare till int, bara som ett exempel. Vi har en typ av datatyper till som vi behöver skapa och det är ju poster eller strukter som man kallar dem i C. Objekt om vi pratar C++ eller Java eller C#. Jag kallar det för post nu eller record på engelska. Och vad är det för något? Jo, men det är ju helt enkelt några stycken variabler som man stoppar in i någonting. Så att, om jag säger att jag vill ha en strukt i C som innehåller en char och 2 stycken double. Och då säger jag så att det här är en post, eller record, eller strukt, eller vad jag vill kalla det. Och vad sa jag för något? En char och en 2 double. Char gånger kartesprodukt och double gånger double. Nu har vi gjort typuttryck då, som gör att vi kan jobba med typer på samma sätt som vi kan jobba med heltal och andra värden. Hur
Funkar det då konkret i kompilatorn? För kompilatorn måste då som sagt jobba med de här. Hur kan kompilatorn representera till exempel den här funktionen, eller den här datatypen som är datatypen funktion som tar int, char och double som parameter och returnerar pekare till eltorp? Och som med så mycket annat så jobbar kompilatorn med träd. Vi bygger upp träd med pekare. Och då får man det som vi kan kalla för typträd. Som är den konkreta representationen i datorn med hjälp av pekare och struktan av ett typuttryck. Till exempel den där. Ja, vad är det för någonting som är grunden? Jo, grunden är att vi har en funktion. Vad tar den funktionen som argument? Ja, det var jobbigt. Vi börjar med int gånger char och sen gånger double. Så att jag får bygga ett träd som ser ut så här. Int gånger char punkt och double. Och sen, vad skulle jag returnera? Pekare till heltal. Pekare till heltal. Så att som vanligt i träd när man har en operator som bara tar ett argument så får den ett subträd. Så kan man alltså representera datatyperna, även de här komplicerade som funktioner och strukturer och sånt. Och jobba med dem. Ungefär som vi byggde uttrycksträd för vanliga uttryck. 2 plus 2 blev ju också ett träd. Nu jobbar vi med typer istället för heltal. Och då blir det ett träd som representerar en typ. Ja, ni vet ju att i C så är det ganska besvärligt att definiera datatyper. Det kan vara rätt komplicerat. Har man till exempel den där datatypen. Det är någonting med char. Det är någonting med pekare eftersom det är en stjärna med. Och det är någonting med en array eftersom det står klamrar och tre där. Men vad är variabel A av för datatyp? Vad är det för datatyp? Pekare till en array. Vad sa du? Pekare till en array. Eller en array av pekare. Det är det som är intressant. Är det en pekare till en array? Eller en array av pekare? Och för att veta det så måste man gå och titta i prioritetstabellen över operatorerna. Och det visar sig då att den där har högre prioritet än den. Så att så där ska det grupperas ihop. Och om man då tänker sig att ja, vad gör vi först? Jo, först så letar vi rätt på plats 3 i arrayen. Och sen ska vi följa den pekaren. Så då visar det sig att det här måste vara en array av pekare och inte en pekare till array. För att vi ska ju börja med att gå in i arrayen och ta plats 3. Alltså är det en array. Och sen ska vi följa en pekare. Alltså är det en array av pekare. Det finns ett program som heter C-decl, alltså C-declarations, som man kan använda för att både skapa deklarationer och att läsa dem. Men annars kan ett tips vara att använda det här med typedef för att göra saker i flera steg. Till exempel när vi har funktioner som börjar returnera pekare och vi ska sedan lägga funktionen i en funktionspekare för att vi ska kunna skicka pekaren till funktionen till en annan funktion så att den funktionen kan anropa den första funktionen. Då brukar det vara väldigt svårt att skriva typdeklarationer på rätt sätt för alla de här funktionerna. Och då kan ett tips vara, C-decl kan funka då, men det kan vara bättre att göra det i flera steg med typedef. Först definierar jag till exempel typen funktion som gör någonting. Och sen så definierar jag, med hjälp av den, definierar jag en pekare till en sån funktion.
Men vi går inte in på djupet på det. Det räcker ju med att vi kommer ihåg hur svårt det är att deklarera saker i scen egentligen. Och då blir det ju kanske lite jobbigt också att skriva kompilatorn. Men kompilatorn, då har vi ju faktiskt gjort parsningen. Så att parsningen här kommer ju bli att vi ser att array-indexeringsoperatorn måste göras först. Och sen pekar för mig. Okej. Då går vi vidare och tittar på hur man kan göra en enkel typkontroll sen efter rasten. Okej. Okay.